klockan tickar ner. Klockan 2 i natt går Donald Trumps tidsfrist ut. Samtidigt så sker nya attacker och vi ser Wall Street öppna ner. Varmt välkomna till EFN Direkt där vi gästas av Robert Ollstrand. Strax har vi också med oss José Torres på Interactive Brokers. Robert, vi har en president som återigen kommer med nya utspel, nya hot. Stockholmsbörsen fortsatt upp, Wall Street backar svagt så här i den inledande handeln. Hur ska man tänka? Ja, men det är inte helt lätt. Det är mycket anmärkningsvärda uttalanden som har kommit nu under en ganska bra tid nu. Det här är kanske så pass anmärkningsvärt så att men man kanske kan resonera att börsen inte tror att det här kommer hända eller att vi är nära en lösning nu. Att den här deadlinen kommer hålla och att det mynnar ut till någonting då. Möjligtvis att det är så börsen tänker då att vi är på väg mot något form av slut här då. Ja, väldigt intressant. Mycket med Robert Ollstrand alldeles strax. Men vi byter till engelska och säger a warm welcome to José Torres joining us from Florida. José, it's wonderful to have you on. This is okay. It's a down day in America in the very early trading, but not by a lot. This is still quite a good time in markets. So what do you think? Great to be here. I think 2 out of 3 outcomes here are very bullish for markets. So you either get a 45-day ceasefire. I think markets would rally in that result. You either get President Trump declaring victory and an end to the war, irrespective of the actual details on the ground. And then the third case, which would be the most bearish for Wall Street, would be an escalation in the conflict. So I think all in all, given where we are, folks feel pretty okay with those probabilities. And we're seeing now tech is starting to lead. The AI train is starting to become more enthusiastic. This time, though, more about valuations. Valuations got really cheap. Folks are looking for opportunities to buy. I want to hear more about those valuations. But essentially, you're saying we're pricing in one of the two of those options. The 2 good options are what's being priced in. And if we get the third option, the escalation option, then markets should come down a little bit. Is that a correct interpretation? That is 100% correct interpretation, just because rates would go a lot higher. Oil would break the previous high, would go up to roughly 130, 140 within about a week. So that, of course, would really, weigh on the cost of capital and also really dampen market enthusiasm, because if the 10-year yield goes up above 450, that becomes a real significant problem for equity markets. Holy moly, it's quite a bearish scenario, $130, $140 per barrel of oil. So market is just binary. It's pricing in the good stuff. It doesn't half price a bad scenario. So quite a correction if we go bad. Is that correct? Yeah, and I think we'll break the previous lows from March 30th. A lot of talk on the street is that 63.17 from March 30th. That was the low. Some other talks of the seasonality. April is one of the best months of the year, so folks want to get ahead of that. Then yesterday in the press conference, President Trump was pretty optimistic, and folks, Wall Street felt pretty confident about the potential end game here, albeit, of course, the comments include a lot of violence and hostilities, but Wall Street's still confident that the Trump put is going to come into play, and hopefully the deal man can close something here. Yeah, well, I was going to ask you about the whole civilization will die kind of rhetoric, but again, the reason markets are so strong is because nobody believes in that. They believe in the Trump put. Absolutely. The president is an exaggerator. He's dramatic when he communicates, whether you like it or not. And Wall Street has confidence that the commander-in-chief is going to come in, and especially here in a midterm election year where the Republicans are doing really poorly in the prediction markets, expected now to 50-50 in the Senate with the Democrats. That was down from 75% in the beginning of the year. And in the House, essentially getting decimated 85% to 15. So really here in America right now, the Republicans face 2 significant problems that are 2 of the most
substantial drivers of consumer confidence and how shoppers feel. Number one, pain at the pump, really hurting lower middle income cohorts. And then, of course, stock market and fixed income asset volatility also hurting those investment portfolios. So President Trump is under pressure here domestically to improve conditions pretty quickly. One last question, Jose. You mentioned appetizing valuations earlier in our conversation. If we stick to the positive outcome, if this goes well, where do you see opportunity going forward? Yeah, I think that we're going to have to be in the queues. We're going to have the mega cap AI kind of names. Those stocks are going to lead the market higher. Really big difference from where I was and where a lot of us were in the beginning of the year, where we thought that the cyclically oriented, rate sensitive stocks, industrials, materials, financials were going to outperform Dow Jones and Russell. But that trade is really hurt by these rising oil prices and by elevated rates. Even with peace, you're still going to have oil at a minimum around $80, and that's too high for rates to come down substantially and for those areas of the market to rally. So I think tech will rally. Forward P on the S&P went down from 23 to around 19 and change, so around a 5% earnings yield on the S&P with a lot of growth ahead. So I think that's a good proposition here for new investors. Good and very interesting as always, Jose Torres from Interactive Brokers. Thanks for joining us. Let's hope for a good outcome tonight and hope to see you soon. Great to see you. Thank you. Ja, ganska optimistiskt. Budskapet var 2 av 3 vägar framåt är bra för börsen. Antingen att man får liksom ett elduppehåll eller att Trump förklarar sig vinnare. Och så finns det ett väldigt negativt scenario som marknaden helt struntar i, tolkar det så. Jo, men det är lite grann vi pratade inledningsvis, det är att han gör allvar, eller konkret gör det han säger att han ska göra då. Det kan man ju tolka som att det är väl den sämre vägen ur många perspektiv då. Men samtidigt då så, återigen, vi kommer ju tillbaka till det här då, hur ser hans Trump-put ut? Han kan ju inte själv bara backa här, det är ju andra parter inblandade. Vad är det som är på bordet då? Och vad är det som är då en uppgörelse? Vad kommer det se ut efter det? Det kan ju vara vissa parter då som inte alls är intresserade av den här typen av uppgifter. Och inte minst då Gulfstaterna som kanske hamnar i en situation där Iran stärks då i området på ett eller annat sätt då. Och vi vet ju, Gulfstater har mycket investeringar i USA, ganska mycket sådana, och det kan ju få sådana konsekvenser längre fram då. Men sen är det som man säger då, oljepriset kommer att vara lite högre ett tag till då. Men och sen så visst, den amerikanska marknaden har inte följt så mycket pris då, men värderingsmässigt så har det ju fallit betydligt mer, nästan dubbelt så mycket då, om inte mer tror jag till och med. För vinsten har ju fortsatt upp då och det har ju varit väldigt, väldigt svagt i tech. Så värderingen av tech har ju kommit ner en hel del. Men samtidigt är ju en viss oro kring AI och därför tror jag också att jag menar, det kommer att vara fortsatt intressant då med traditionellt cykliska bolag, hårdvaruleverantörer eller då faktiska tillgångar har ju faktiskt varit lite i ropet och det kan de mycket väl fortsätta så länge det är en viss oro kring tech och AI. Men jag tycker ändå att det är fascinerande. Wall Street backar ju så här i inledningen. S&P 500 ner ungefär 0,5%. Stockholmsbörsen har förvisso försvagats men är fortsatt upp med 0,5%. Och hur man ändå någonstans liksom helt skakar av sig den här. Vi har en VTI som är uppe på liksom $115 fatet. Men man ska samtidigt komma ihåg också då, det att men konjunkturdata har väl kommit in rätt så hyfsat. Bolagen har uttryckt sig också. Men vi har inte märkt av så mycket av det här än. Vi kanske inte kommer få se så mycket konkret kring hur konjunkturen ser ut då här i rapportperioden. Det kommer ju vara utsikterna som kommer kanske då spanas på mer då än själva då resultatutfallet då. Men det har ju varit rätt okej kommentarer, okej data och vi har som sagt fortfarande ganska låga räntor. Centralbankerna kommer nog att sitta still ett tag och jag menar vi har massiva finanspolitiska stimulanser. Så ja, det handlar ju om hur långt det här kommer gå och om vi kommer att ha ett oljepris på 100 eller 150. Liksom. Men det jag också tycker är spännande är nu när vi sitter och pratar så kommer det ju uppgifter om att man fortsätter försöka då hitta en diplomatisk väg igenom det här. Men samtidigt så har vi ju sett diverse explosioner och attacker. Till exempel Iran attackerade Saudiarabiens industrianläggningar i natt. Och liksom
om det skulle ske någon typ av motattack där, då så säger de här källorna att då skulle de här samtalen bara helt vara över. Så jag menar, någonstans så är det ju ändå så att Trump kanske surrar fast sig vid ett ord som han faktiskt inte är villig att hålla. Ja, det går ju inte att utesluta det helt och hållet såklart. Det gör det. Osäkerheten är det. Vi ser väl också att det börjar ju passera lite båtar nu via sundet här, så att det är helt stängt där inte då. Men det är såklart att i natt kommer vi få reda på mer, och vi kanske vaknar upp till en helt annan dag imorgon. Det vet man ju inte. Det ska man ju vara eller en helt annan situation imorgon då, men det ska man ju vara öppen för. Ja, det kan man ju säga att han har ju varit duktig på att ändra sig och blivit en person som kan ställa ultimatum och bryta dem utan att någon blir särskilt upprörd eller tar särskilt illa upp. Jag vill också påpeka att Stockholmsbörsens uppgång har naggats av lite. Vi är upp 0,45%. I New York är man ner 0,5%. En liten kontext är att Stockholmsbörsen fortfarande är starkare än andra europeiska börser. Både Tyskland och Storbritannien är ner, medan Italien är strax över nollan. Likadant i Frankrike. Så det är ingen urstark börsdag på det sätt vi sett tidigare under handelsdagen. Det känns som att ändå en viss nervositet växer i takt med att vi närmar oss den här deadlinen ikväll. Och det kanske beror på de här ruskiga utfallen som ändå finns på kartan. Ja, men det är väl rimligtvis att tänka sig att det är så. Men ändå är det förvånansvärt att det fortfarande är på plus då, givet uttalanden såklart. Och deadlinen då, som man kan tänka sig att det skulle varit mer försiktigt än så. José Torres pratade om ett värsta scenario, 2 positiva scenarier, ett negativt, och då trodde han att oljepriset skulle rusa vidare upp till $130-140 någonstans. Vill du resonera om hur det skulle påverka marknaden? Negativt förstås, men har vi liksom levt på lite hög höjd ändå genom den här krisen? Ja, men kanske lite. Det är väl många som kanske tyckt att på indexnivåerna har det varit rätt motståndskraftigt, givet att det har haft en ganska lång period av uppgång då. Men tittar man på grundpelarna, konjunktur, stimulanser från räntepolitiken och finanspolitiken, så är det ju ganska bra medvindar vi fått från 3 viktiga pelare. Det var kanske inte bara vill släppa i ett första led. Sen är det väl de som pratar om också, som är mer kunniga just på energimarknaden och kopplingen till konjunkturen, att men det kanske ska vara ett ännu högre, alltså uppåt $200 eller liknande då, för att då det verkligen då ska slå undan fötterna på konjunkturen. Men vi ser väl andra vad som har hänt då vid bensinpumpen eller liknande. Det är ju en skatt på konsumtion, och det betyder att man kommer avstå annat då för att då eventuellt betala det här, för det kommer ju slå igenom. Ju längre högre oljepriset är, desto mer kommer det slå igenom i hela ekonomin då, så att det är ju bara ett faktum då. Så att men exakt vid vilken nivå på oljepriset eller ej då är ju svårt att säga. Men kommer oljepriset upp till $150, då är det svårt att tro att marknaden kommer handlas i positivt territorium på det i alla fall. Om man inte är i den norska marknaden. Jag glömde nämna Oslobörsen när jag nämnde olika europeiska marknader. Den är ändå dramatiska. Tisdag eftermiddag upp 1,9% där. Men förstås en riktig vinnare på energioron, Nicke. Ja, verkligen. Och vi ser ju hur energipriset fortsätter att vara högt. Brentoljan såg ni fladdra förbi alldeles nyss. Man insisterar ju alltså, Donald Trump, att det är en fri sjöfart genom Hormuz som ska ingå i varje avtal för att avsluta kriget i Mellanöstern. Iran ska också ha avvisat ett förslag från mellanhänder om en tillfällig vapenvila. Det här uppger iranska källor till Reuters. Kan vara värt att ha med sig. Det här är ju då en graf på 10 dagar, så att jag tänker att vi ändå ser väldigt stora rörelser i oljepriset och hur tätt sammanlänkat det nu är med börsen. Ja, men det har vi ju sett under en bra tid. Det rör sig ju i tandem. Sen är det ju otroligt många olika oljepriser där ute också, så att det är divergenser på både fysisk och pappersmarknader och vad man betalar upp. Det är också stora skillnader då vad den förädlade produkten då, om man tar jetbränsle eller bensin eller diesel, där kanske har rusat mer då. Så att det är ju otroligt stora skillnader där, och nu vet vi att den olja som har varit på havet då har ju börjat på nå fram. Asien och Europa och USA är det lite olika tidszoner då. Där nu vet vi att men nu finns det inte så mycket. Nu börjar oljan på havet ta slut, börjar på komma fram, så att det måste ju börja på komma igång nu då. Leveranserna eller mer flöden då. Nu har det ju då
omdirigeras olja. Saudierna har ju varit väldigt duktiga på det via pipeline och sådär, så att det är inte fullt bortfall då. Men onekligen har det ju fallit bort en hel del, med runt 10% kapacitet eller så då, per dag då. Men så det får ju effekter. Men i det här läget där vi nya utspel kommer hela tiden, hur svårt är det att ha en marknadsövertygelse och surra fast sig vid sina tankar om börsen? Nej, men det går inte. Det är svårt att ha en övertygelse i den här typen av osäkra miljön då. Men vi har väl resonerat så att man inte ska ha för stora bets på det. Men vi behöver ju inte nödvändigtvis släppa grundoptimismen då. Så vi se hur det ser ut imorgon då. Men överlag då så återigen då, det finns ju en hel del positiva grundfundamenta på plats då som man inte ännu känner att vi behöver kasta undan de delarna. Så det finns ju en optimism fortfarande då att kunna ha i bakhuvudet då, skulle det här komma på plats med en lösning då. Men med det sagt då kanske man ska vi har valt att ta ner riskerna lite grann då. Vi har fortfarande en aktieövervikt då, men vi har till exempel neutralisera regionallokeringen då, vad man ska ha mer eller mindre av då. Det är ju sådana saker man kan göra då för att inte spreta för mycket eller ha för stora risker då i portföljerna då. Så att det är lite så vi har resonerat, och då skapar det ett handlingsutrymme då att agera på den här möjligtvis då värden vi får efter det här då, när det här är löst eller ej då. En reflektion. I dagens börslunch pratar vi om att även räntedelen i en portfölj har gått ganska dåligt i det här kriget eftersom vi har haft stigande räntor. Så den klassiska aktier och obligationer, kompotten har inte varit särskilt resistent. Kanske ska man ha en blandning av aktier och råvaror istället för att bättre kunna möta vår tids utmaningar. Råvaror brukar inte vara en jättestor del av en traditionell portfölj då, men det har väl funkat hyfsat då att ha råvaror i det här skedet då. Annars är det ju normalt sett aktier och räntor man har i en traditionell portfölj då. Tittar man på global basis så är det väl negativt egentligen på båda tillgångslagen då. Påminner lite grann hur det var då när vi hade inflations- och räntechocken då under 2022, och det var ganska utmanande att vara någonstans rent placeringsmässigt då. Men just nu har så räntemarknaden då prisats om på synen på centralbankerna. Det är framförallt de korta räntorna som har gått upp då mer. Sen har det hängt med lite grann på inflationsoro om man ska generalisera det sig då. Men nästa steg då, om det här fortsätter, men då kan man ju tänka sig att räntor kommer tillbaka lite grann då, för att det här kan ju slå över då till ett recessionsscenario. Det är en tunn röd linje här då, så att då kan ju räntor hamna i fokus igen. Nu tilltar nedgången lite grann. Jag ser S&P är ner 0,7%. Det är ingen större dramatik i den. Stockholmsbörsens uppgång har också krympt ner till 0,4%. Iran säger sig ha stängt ner sina diplomatiska förbindelser med USA. Man verkar vilja syna Donald Trumps bluff. Samtidigt kommer nyheter från Israel om att Netanyahu har pekat ut just broar och energisystem som måltavlor för redan pågående attacker under dagen. En liten försämring som återspeglas av en ganska liten nedgång, Nicke. Och som också ger effekt på Stockholmsbörsen som nu fortsätter ner. Fortsatt starkast i Europa, upp 0,4%. Men bara senaste timmen så får vi ändå se att Stockholmsbörsens uppgång har halverats. Ja, men verkligen, från det såg ut tidigare idag. Sen är det lite oklart här hur samtalen faktiskt går till också de emellan. Det kan ju vara en situation att Trump då ger en ny deadline, men Iran därefter kommer att säga att vi har inte pratat med Trump, och man vet inte riktigt vad som är sant då, heller. Då. Så att, det är inte helt lätt miljö. Nej. Verkligen ingen lätt miljö. Jag noterar att Apple är ner 3-4% i den här svåra miljön. Om vi ska försöka avsluta på en lite mer optimistisk ton då. Om det här går vägen, det är en förhandling in i det sista, hårda utspel från båda sidorna. Då var ni båda, José Torres var inne på det tidigare, att megacap tech skulle kunna vara en vinnare för att konjunkturen dämpas. Olja, även om vi ligger kvar på $80-90 fatet. Du var också inne lite grann på att stora teknikaktier i USA skulle kunna vara.
Ja, de har ju kommit ner mycket då, men det är inte säkert att man tar tag i dem först ändå. De har inte riktigt funkat. Vi har frågetecken kring de här investeringarna. De kanske blir dyrare. Är de lönsamma? Jag tror inte det kommer man släppa i det första taget. Så att det är inte nödvändigtvis säkert att man kommer ta tag i dem, även om då vinsterna ser bra ut, värderingarna kommer ner rejält. Microsoft har väl underperformat här 6-7 månader på raken eller något sånt där. Och jag tror att i första hand kommer man ju ta traditionellt konjunkturkänsliga bolag på räkna. I så fall funnit på en lösning. Och det är ju sett i de typen av aktier som faktiskt har reagerat mest positivt då. När det väl har blivit lite mer optimism i marknaden. Ett annat bolag som stiger just idag är Broadcom som är upp 4%. Där har man signat ett avtal kring AI med Google och Anthropic på dagens, eller på det här temat i alla fall. Lite spännande. Men börsen sur fortsätter surna till. S&P 500 ner 0,7% nu och Stockholmsbörsen ner eller upp 0,4%. Allt mer ensam i Europas börser. Några av de som balanserade över nollstrecket har nu klivit ner. Nu är det bara Sverige och Norge som är på plus av dem jag tittar på. Jag undrar om den mjuka inflationssiffran i Sverige kan vara en faktor som förklarar att vi är lite extra glada här. Att vi ändå inte måste brottas med kraftiga prisökningar i den här röran. Vad vet jag? Oljepriset det fortsätter att stiga. Brent-oljan är nu på $110 fatet. VTI närmar sig $116 per fat. Robert Ollstrand, tusen tack för att du har varit med här under denna extra sändning. Och tidigare så hörde vi ju också José Torres på Interactive Brokers. Tack till ni som har tittat. Fortsätt följ nyhetsflödet på efn.se eller i appen, så säger vi tack för nu och på återseende. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.